Jag ska visa att en linje som skär koordinataxlarna i de här två punkterna har en ekvation som ser ut så här. Så det jag börjar med att göra är att jag tar fram räta linjens ekvation för en linje som skär de här två punkterna. Så K-värdet är detsamma som förändringen i Y-led genom förändring i X-led som är detsamma som Y2 minus Y1 X2 minus X1 lika med och så sen så ser vi vad vi får här. Y2, vi tar det här kanske som Y2 så får jag B minus 0 och här då så får jag 0 minus A. Så det här är alltså B delat med A med ett minustecken framför sig. Så jag kan skriva det här som Y är lika med k-värdet minus b genom a. Eh, x plus m. Sådär. Och sen, vad gör vi då? Jo, då tar vi och sätter in den här punkten och bestämmer värdet på m. Så den här punkten har b som y-värde så då får jag b är lika med 0, Sådär. B genom A gånger 0 plus M. Så M-värdet är B. Så det jag har här nu det är Y är lika med minus B genom A gånger X plus B. Sådär. Och nu så ska vi se hur vi får till det här. Jag vill först flytta den här termen på andra sidan. Då adderar jag B halva, eller b genom A. Gånger X. Då får jag alltså Y. Plus BX genom A. Lika med det här då. Lika med B. Så. Och nu så vill jag få. Nu sneglar jag lite grann på det här. För det här är ju eh, räta linjens ekvation. Så det här är en omskrivning av räta ekvationen på K-form. Men nu så vill jag dela samtliga termer med B. Och anledningen till att jag gör det är att jag vill få en etta här. B delat med B, det blir ju ett Men då måste jag dela med B där. Och jag måste dela med B där. Så det jag får, det är alltså Y. Genom B plus Bx delat med A gånger B. Kan det och db ta ut varandra så jag får X genom A. Är lika med B genom B. Det blir 1. Vilket skulle visas. För det här. Den här ordningen på termerna. Det spelar ingen roll. Så jag får då X. Genom A. Plus Y genom B. Det är lika med ett. De här två de är ekvivalenta med varandra. Så då har jag visat att jag kan alltså skriva om en rät linje i K-form som går då genom de här två punkterna till det här sättet att skriva.